Det här är hjärtat av Nisch. Torget. Tyvärr vet jag inte namnet på det, men här är en ståtlig staty. Jag kan tyvärr inte dess historia, men det kan man väl googla på. Så här är vardagslivet i Nisch, Serbiens näst största stad. Rakt fram har vi faktiskt en McDonald's, fast den ska vi inte besöka. McDonald's vet man hur det smakar. Se vi colleghi di cultura, se vi sono grado di avere un po' di cultura.